Välkomna tillbaka allihopa. Jag har legat lågt ett tag nu och jag tror det är säkert att fortsätta utforska. Så häng med så gör vi det. Vad läskigt det är att vara i det här stora rummet när det är så mörkt. Men vi kollar runt lite och ser om vi hittar någonting. Det ser ganska tomt ut. Det ser väldigt tomt ut just nu. Undrar om skurken är här omkring. Vänta! Skurkens glasögon! Var kom de ifrån? Vad är det som händer? Det är något skumt på gång nu. Vi gör det här snabbt. Vi måste hitta skurken. Den måste vara nära. Mjölk! Vänta! Här är lampknappen. Vart tog jag vägen? Nej, nu är du skurkis. Nu är det nog.